Innan så trodde jag att blir man sjuk så trodde jag att man skulle kunna få den vården som krävdes för att kunna för den specifika sjukdomen som man har. Det var vad jag trodde. När Rickard Alsén i Göteborg fick diagnosen cancer i bukhinnan var han utomlands på tjänsteresa. Där fick han höra att han har tur som bor i Sverige. I Uppsala finns en specialist på hans ovanliga cancerform som skulle kunna operera honom. Så då trodde jag att okej, då kommer jag hem till Sverige och kommer få världens bästa vård, trodde jag. Och då sa de bara att nej, vi kan inte erbjuda dig annat än vård i livets slutskede, då, palliativ vård. På hemsjukhuset tyckte man då inte att det fanns tillräckligt med bevis för att operationen fungerar, trots att den erbjöds i andra landsting. Efter ett halvår fick Rickard ändå operationen tack vare en sjukvårdsförsäkring som han har via sitt företag. Långa köer, svårt att få träffa specialistläkare eller, som i Rickard Alséns fall, risken att helt bli nekad vård gör att allt fler svenskar tecknar privata sjukvårdsförsäkringar. Det vanligaste är att arbetsgivaren betalar, men det blir också allt vanligare att privatpersoner själva väljer att betala för en genväg till vården. En sammanställning från försäkringsbolagen visar att antalet sjukvårdsförsäkringar har ökat med nästan 70% de senaste 5 åren. Var tionde svensk har idag någon form av försäkring som ger dem förtur till vård. När Rickard till slut fick sin operation var cancern för långt gången för att han skulle kunna bli frisk. Men han är ändå tacksam för operationen som förlängt hans liv med flera år. Det har ju betytt att jag har ju kunnat ge min dotter 2 år till i alla fall hittills utav mitt liv. Förhoppningsvis ett par år till. Hade jag inte blivit opererad så hade jag inte levt idag.